välkommen till Drömmen om igår. Det här är Simons meckahörna. Och jag är med min assistent. Ja, hej. Och idag ska vi jobba lite på vår bruksbil, Volvo 240 från 91. Den har blivit stående här ett tag nu för den går inte igång. Och tänkte att jag ska gå igenom hur man systematiskt felsöker en motor som inte startar. Det här är då en B230F satt i Volvo 240 från andra halvan av 1988 och fram tills modellen slutade tillverkas 93. Satt också i 740 och så. Och just i det här fallet då så går ju motorn runt som den ska när man drar runt nyckeln. Kan du försöka starta, Elinor? Så det är inga problem där, motorn går runt så att batteriet inte är utladdat. Så enkelt är det inte. Det behövs tre saker då för att vilken motor som helst ska fungera. Motorn behöver få bensin. Det behövs finnas en fungerande tändning, att det kommer en gnista. Och det behöver vara fungerande kompression. Enkelt att kolla är ju att kamaxeln roterar. Det här är överliggande kamaxel i den här motorn. Och då kan man helt enkelt bara lyfta på oljelocket. Kika ner där så ser man kamaxeln. Och om man då drar upp motorn där så ska man se att den går runt. Annars kan ju då kamremmen ha gått av och då startar ju inte motorn. Och nu tittar ni då ner genom oljepåfyllningslocket. Nu kan ni se kamaxeln där. Vi ser om den går runt. Elinor, starta! Då är det inte det som är problemet, utan då får vi gå vidare till nästa fel. En sak att inte glömma är att kolla att man har bränsle i tanken. Okej, så då ska vi alltså kontrollera att det kommer fram bränsle till motorn som det ska. Och då är vi här vid bränsletrycksregulatorn. Och bränslet kommer då här via den ledningen som går från tanken. Sen så går den i det här röret då och så sitter ju själva insprutarna här, fyra stycken, och det fördelas då bränsletrycket mellan de fyra insprutarna. Bränsletrycksregulatorns funktion är sån att det här är då bränsle på insidan på den här halvan av tryckregulatorn. Sen sitter där ett membran här och här på andra sidan så är det bara vakuum då. Här går en vakuumslang till insuget och regulatorn funkar så att den känner av tryckskillnaden här i mellan insugsvakuumet här då och bränslet som kommer via railen här. Och sen har den en returslang som går tillbaka till tanken. Och det är så den reglerar trycket då, genom att släppa igenom bränsle tillbaka till den här returledningen. Och det man kan kolla här, ett annat vanligt fel när man ändå är igång, är att det går hål på membranet och då blir det att det läcker över bensin här istället. Då funkar inte regulatorn och då kan det också bli att bilen inte startar. Då är det då bara att lossa på den här vakuumslangen. Sitter det en liten klämma här nere. Och då kan man helt enkelt blåsa här i änden. Och då känner jag att det är totalstopp där vi, så det, då är den hel. Om man då lossar på själva tryckregulatorn här så ska det alltså spruta ut bensin här vid om man drar runt motorn. Så det är ett enkelt test och då behöver man lossa på den och en likadan skruv här under. Enklast är då att använda en liten spärrnyckel med hylsa och förlängare här. 10 mm är det. Och då ska vi helt enkelt lossa här. Och den nedre. Tappa några skruvar den här gången. Och sen då så kan man juxa i loss den här då. Sitter den med en... Oj! Där var det bränsletryck. Så innan vi testar om det kommer fram något bränsle till motorn så behöver vi dra bort säkringen till pumpen i tanken. För Volvo 240 har nämligen två stycken bränslepumpar. En hjälppump som lyfter bränslet ur tanken. Och en som sitter under golvet som är huvudpumpen och ger större delen av bränsletrycket till insprutningen. Och om pumpen i tanken fungerar
då kommer vi få fram bränsle, men egentligen kommer då trycket vara för lågt för att motorn ska fungera. Så vi ska stänga av den bakre pumpen så att vi vet att huvudpumpen, ja, antingen då fungerar eller inte. Säkringar på 240 sitter här på förarsidan under en liten panel. Och på locket kan man se vart säkringarna går. Och då räknar vi uppifrån här, 1, 2, 3, 4. Då ska vi alltså plocka bort säkring nummer 4 här. Och så kan vi då också kolla så att den är hel. Och det är den. Okej, då är vi tillbaka i motorrummet. Nu ska vi kolla om här kommer någon bränsle när vi vrider runt. Vrider på tändningen. Sätter på min flaska här. Okej, vrid runt nu. Och där kom ingenting i flaskan. Så det verkar som att vi har ett problem där. Då fick vi alltså inte fram något bränsle alls där, vare sig med eller utan säkring. Och då måste det betyda att antingen är båda pumparna något fel på, eller så finns det ingen bränsle i tanken, och det vet jag att det gör. Eller så är det något problem med bränslepumpsrelät, ett systemrelä som på LH Jetronic 2.4 styr både bränslepumpar och insprutning. Och det relät sitter i passagerarens fotbrunn. Så att då ska jag ta en titt på det. Jag tar helt enkelt en flat skruvmejsel här. Vrider. Så har de en liten plugg på insidan. Så man vrider runt den så kan man ganska lätt ta loss dem. Och sen sitter det här uppe också. Så det är bara att ta loss panelen. Så här ser det alltså ut under panelen. Och då ser ni två styrenheter här. En som sitter på torpeden och en som sitter här bakom panelen på sidan. Och så det här vita lite större relät är då det som ofta kallas bränslepumpsrelät. Får loss relät ur det där klipset där. Så kommer det fram här snällt. Då drar jag helt enkelt ur relät, så ska jag visa er detalj. Här har vi en närbild på relät. Och väldigt enkelt så fungerar det så att det finns 6 stycken stift här. I kontakten så finns det 6 stycken motsvarande sladdar. Till nummer 30 så får vi batterispänning när tändningen är påslagen. När vi sen får spänning från V-axelgivaren som berättar att motorn går runt, det vill säga antingen när den då motorn är igång eller när man kör med startmotorn, då vi får spänning på stiftet 87.2 här uppe, och det i sin tur då aktiverar bränslepumparna så att de är igång hela tiden när bilen är igång eller när den dras runt med startmotorn. Det vi ska göra här är att vi ska utesluta att felet sitter i relät, och det ska vi göra genom att göra en manuell koppling mellan sladdarna som motsvarar stift 30, där det alltså alltid finns spänning när tändningen är på, och 87.2 där det då bara finns spänning normalt sett när motorn dras runt. Så det enklaste är att ta en sån här kort liten sladdstump, skala en liten bit i båda ändarna. Så. Här ser vi då kontakten där relät var kopplat. Relät går bara att sätta dit på det hållet. Jag tar loss relät igen. Då tar jag min lilla sladdstump här som jag har skalat. Och så stoppar jag helt enkelt in den ena änden i kontakt 30. Och sen den andra i 87.2 här nere. Så, se till att de sitter där. Och nu är det bara att testa om pumpen funkar. Så då ska vi prova att vrida på tändningen. Spoiler!
Jag kan säga att det luktar rätt mycket bensin här just nu. Det är tydligen så att det är spänning på stift 30 så länge det finns batterispänning. Det är inte bara tändningen som startar det. Ja. Okej, batteri på plats och pluskabeln är urkopplad. Och så ser vi här då mot insprutningsbryggan, fortfarande urkopplat. Och den här gången är jag då redo med en flaska. Sätter den på här. Och så tar jag då och sluter kretsen till batteriet. Ser ni att genast kommer det rikligt med bränsle där. Och ni hörde kanske ett litet ljud, det är också bränslepumpen som låter så. Så att tjuvkoppla bränslepumpsrelät, så att säga, är ett bra test för att se om bränslepumpen funkar som den ska. Får du inte fram bränsle när du gör det, så är det troligen något problem med själva pumpen. Då sitter den här så här under som jag visar nu. På vänster sida under baksätet, ungefär strax framför bakaxeln. Då behöver man, för att komma åt den, så behöver man sätta upp bilen på pallbockar som jag har gjort här. Bra ställe är bakaxeln, var deras sida där. Och då sitter bränslepumpen i en liten vagga här under, kan man säga. Som man får lossa den skruven här vid. Och så sitter filtret och pumpen här vid. Om man fäller ner den här så kommer man åt pumpen, och då kan man ju inspektera den, och det är ett bra steg att mäta och se att den faktiskt får fram, att det kommer fram ström till kontakterna på den. Annars kan det ju helt enkelt vara ett kabelbrott. Verkar man få fram spänning där när man har gjort sin tjuvkoppling borta vid reläet, men ändå inte får någon aktivitet i pumpen, då är det med all sannolikhet pumpen det är fel på. Då måste jag bara sätta tillbaka bränsletrycksregulatorn. Då ser ni att jag satt en O-ring här på kontakten här som kommer sitta in mot i insprutningsbryggan här. Och den brukar oftast fastna här inne när man tar loss regulatorn. Så då får man pilla ut den med en liten skruvmejsel och sätta på den här på. Så då får man trycka dit den här. Det kan vara lite trögt att få in, men det gick. Så ska vi ha två stycken skruvar som håller fast den. Och ja, jag tappade den ena skruven. Så nu har jag två nya. Om ni undrar om ni skulle göra samma sak, så är det en vanlig M6a. Jag har nog tagit den som är 2 cm lång, men det spelar inte så stor roll. Inte dra allt för hårt så att någonting går sönder. Det är bara rätt så klent aluminium detta, så vill inte att det bryts av. Då blir det väldigt jobbigt. Sen är det på med de här båda anslutningarna. Och sen har vi en här på andra sidan då, som är mot insuget till. Så. Och så är det bara att dra åt de där slangklämmorna, sen så är allting ihop här igen. Sådär. Och då tror vi att vi vet vad felet är, så då har vi kunnat beställa rätt del. Här har vi lådan till det lilla nya relät. Tips är när man byter någon sån här komponent, skriva på det när man bytte det. Så då tänker jag skriva här på. Sådär ja. Inte vackert, men förhoppningsvis kan man läsa det. Och då är det bara att sätta dit relät. Går ju bara på ett håll som sagt. Trycker i det ordentligt. Sanningens ögonblick. Ja. Okej, av någon anledning var det inte så enkelt. Jag kom på att jag testade ju aldrig att vi får bränsle nu när jag bytt relä. Så nu har jag bara tagit bort regulatorn igen och så sätter vi fram flaskan här. Drar du rum mot den? Nej, i princip det kom någon liten droppe, men jag tror bara det är det som var i ledningen och som kom fram när motorn skakade. Så det funkar kortsluta
men det funkar inte med ett nytt relä. Jag får fundera lite på det där.